nämnde. Det är en kille som har åkt till Kina. Han har lämnat bilen på långtidsparkeringen på Sturup. Och sen ringer Håkan och berättar att han har bilen. Johan? Johan, Johan heter jag och ringer från Pejenberg. Pejenberg? Pejenberg, jag står där. Ja, det är mitt i natten. Vad heter jag? Inte här, var du? Nej, jag är i Peking på affärsrätare. Ja, så fan vad kul. Jag var med frågan i Köpenhamn i sommar, så jag tar rätmackor och drar ett pilsner och sånt ju. Ja, men varför ringer du mig? Vad jävla trevligt var det i Köpenhamn. Jo, det är du som har den här svarta Corolla, va? Ja. Du parkerar på Storup, där på långtidsparkeringen. Ja, det står där, ja. Jävla fin bil ändå, är du nöjd med den? Ja, den är fin den. Jag har precis fått en sån lackförsägling på den, så den är kanon. Fan vad härligt. Du, jag såg att du håller på här med träneringsarbete ute. Jag vet inte om du känner till det. Nej. Vi ska byta ut rören här, va? De är gamla, de har legat i som 70-talet. Och det måste man byta ut titt som tätt så att det blir ordning och reda, va? Men vad är det något som har hänt? Lugna ner här borta. Jävla liv. Nej, det är inte så att jag vill bara kolla alla som står här, va? För att vi håller på att plocka upp rören och ska lägga in nya, va? Ja. Och igår så var det så att jag skulle iväg lite tidigare, va? Ja. Jag är bara så här ute, jag har ju ett par ALU-arbetare som hjälper mig lite grann, va? Ja. Och de så tänkte jag, fan det är duktiga killar, de kan fixa det själva. Jag ska hem till frugan och överraska henne, jag vet, jag jobbar sent nu flera månader i radio. Men är det något som har hänt med min bil, eller? Nej, alltså det har inte hänt någonting så, va? Bilen är fin, va? Jag kollar på dem för en stund sedan, va? Det är inga problem, va? Ja. Alltså jag lät grammarna då, de fick själva då ta bort det här röret, då, va? Det gick under parkeringen, va? Ja. Och det var, vill du säga inte bättre än så, va? De glömde spalta upp den här, va? Man förstärker ju marken under när man gräver tunnlar, va? För annars finns det ju en risk då att det kollapsar. Ja. Men de glömde då att stötta upp det här, va? Och vad som har hänt är då, alltså att, hur ska jag säga, att asfalten har sjunkit ner en bit, va? Ja, min bil är stor. Ja, alltså bilen, det är, nu ska du lugna ner här, va? För jag har kollat på bilen för en stund. Jag är lugn, det ska jag vara glad för. Vad är det som har hänt? Nej, det har inte hänt någonting, va? Det är inga repor eller någonting, va? Du kan vara helt lugn, va? Ja. Utan vad som har hänt är att asfalten har lite försvunnit, va? Så bilen har sjunkit ner en bit, va? Sjunkit ner en bit? Ja, men asfalten med, alltså. Så att bilen står kvar på asfalten när du parkerar den, va? Ja. Ja, det är inte så långt, den har sjunkit ner någon meter bara. Någon meter? Ja, alltså... Din bil, är du helt galen? Vad fan har ni gjort med den? Jag ska inte röra bilen nu, va? Nu har jag inte... Nej, det har rört bilen, men om den står 2 meter ner eller längre, det är inte fan när den bra i alla fall. Ja, det är faktiskt... Du ska ha jävligt, så var du jobbar, sa du? Jag jobbar på Pejenberg. Pejenberg? Men det är inte det det gällde. Alltså, det är ingen fara med bilen, nu blir du så jävla förbannad, det har jag. Men ta det lugnt, va? Ja. Bilen är helt oskadd, va? Det är mest som så, va? Vi måste försöka få upp bilen, för det står ju egentligen 4,5 meter mer nu under jord, va? Vi har en kran här, vi kan inte lyfta upp den. Ja, det ska inte vara skräma på den, det ska du ha klart på, va? Alltså, det är så med klor, va? Så att det är så helt... Men vi tar ju underredet, och det syns ju inte så farligt. Hur fan ska du komma med en gripklor i underredet när den står på marken? Jag vill ta en stor kran nu. Kom bara, vi kan komma backa till nu, så tar vi den. Det var bra, Anders. Det var... Johan. Ja? Du hade en stor repa på passagerarsidan, va? Nej, det hade jag säkert inte. Jo, det hade du visst det. Jag såg i redan, helvete heller! Jag var nere och kollade bilen innan jag såg att det var en repa. Du är helt körd i huvudet. Jag vet inte för fan vad jag har haft min bil. Jaja, men nu är det som så, va? Nu kommer du säkert beskylla mig och mina pågar för det. Det var inte vi som repa bilen. Du, jag ska stämma skiten nu, alltså. Det står härliga till. Det ska du ha riktigt klart för dig. Ja, nu låter det. Du, vem är det som har din bil? Är det du eller är det jag? Ja, du passar dig jävligt, vad heter du, sa du? Johan Hansson. Helvete håller du på med, ta jävel!
God morgon. Va? God morgon. God morgon. Vad mår ängen då du sitter här? Johnny heter egentligen Håkan Bengtsson. Nej, vad fy fan. Ska vi spränga bilen en gång? Ta den en gång till. Det är alldeles mycket kvar av din bil, Johan. Du har hört luringen hos morgongänget. Vill du också lura någon?